Pip. Pip. Hada. De skjuter. Det låter som det är en övningsområde för militären här borta. Inte om man kan höja volymen så att det hör. Hej Pip. Kan du stå där på den gröna? Ska vi gå i snön då? Kan du gå lite i snön? Han är lite... Tycker inte om det är kallt om fötterna. Ja, jag står på den här gröna plätten. Oj, ja du är jättestor kille. Lisa skriker där inne. Hon gillar inte Pip. Fast hon är ändå den som har ruvat... ruvat fram den här Pip. Och där har vi fjön. Som Lisa som skriker om när du vatt fram dem. Ja. Hej småttingarna. Oj vad stora de är. Titta, där är en småtting. En kyckling till tänkte jag säga. Men de är ju ungdomar nu. Hej. Hej. Det är både tjejer och någon kille. Det brukar bli mest tuppar säger de. Men det känns som att det är lite hön. Några hönor också här. Det var ju 6 stycken vi fick. Jag skulle filma när Pip travade snön. Han är på töa nu så man måste passa på att filma. Lisa! Lisa kom då! Du skriker. Ja, Pip. Nu då, Pip. Jag ska se hur han lyfter på fötterna. Han går. Roligt. Ja. Nu är det snö. Han lyfter på fötterna som att det är liksom bränt. Ja, eller hur? Pip, är det blött av fötterna? Det är blött. Gud vad många det är. Det är 16 fåglar. Vi börjar med 3 stycken som egentligen bara var ja, en gåva. Kommer poja också. Han tycker att snön är okej. Men Pip. Ja, hej Pip. Hej gubben. Hej. Hej, är det jobbigt med snön? Mamma kan inte hjälpa dig nu, du får gå själv. Du är så stor. Jag kan inte bära dig. Ja, du bara, nej, oj, där är jag. Och Lisa skriker. Och där är en liten, och där är en till. Det är 2 lika av den kulören. Och sen är det 2 lika av en annan kulör. Lisa, vad du skriker, hon är där inne i den här... Hon är här uppe, Lisa. Pip. Det är snö. Är det jobbigt med snön? Det är kallt om fötterna. Förlåt att jag skrattar. Han går så roligt. Det ser ut som att han är stolt. Men det är ju snön. Han vill ju liksom helst inte gå på snön. De här 2 tjejerna är jättefina. Så fina färger. Jag tror att det är 2 tjejer. Eller jag vet inte säkert, men... kanske. De som är tuppar verkar hålla sig lite mer på sin kant. Det är 2 stycken som håller sig på sin kant. Jag tänker att de 2 är tuppar i alla fall. Då. Jag lyfter på fötterna. Det är så rolig Pip.